Jag kommer från SRF-konsulterna där jag är branschansvarig för redovisning, värdar och huvudsponsor för ekonomimässan som är årets händelse. Ja, absolut. Det har varit en jättebra mässa. Om man så jobbar någonstans så kan man komma hit och träffa konkurrenter. Vad är det som händer på marknaden? Ta del av intressanta föreläsningar och bara bli inspirerad allmänt. Det var väldigt trevliga utställare här. Vi har inte pratat så mycket med annat folk. Vi har inte hunnit här. Ja, jag skulle rekommendera andra att besöka mässan. Det var väldigt trevligt.